Hej, jag heter Hanna Magnerid och jag är den nya fritidsledaren för Sommarkul här i Smedjebackens kommun. Med start från den 12 juni sätter vi igång med kostnadsfria aktiviteter för barn och unga i åldrarna 6-15 år här runt om i Smedjebackens kommun. Vi kommer hitta på saker som Kopparbo, åka till Flogberget, jump i Borlänge och mycket, mycket mer. Vi ses på Sommarkul nu i sommar.